Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Då står jag med Ludvig Augustinsson som igår i cupmatchen mot Lund gjorde comeback i 90 minuter. Ja, hur var känslan där ute? Det var jättekul. Det kändes att det var ett tag sedan man spelade. Det var lite rostigt, men matchen gick bra för min egen del och spela fullt också, så det var väldigt skönt och borde haft en assist också, men nej, det var väldigt kul att spela. Hur kände du själv i ditt eget spel? Kom du med mycket offensivt och så vidare? Ja, jag kom mycket. Jag hade många inlägg och kunde varit lite bättre kvalitet ibland, men nej, jag kom med mycket och skapade en del. Och samtidigt så sista 30 i matchen så fick jag lite kramp, så då tog jag lite lugnare, men första 60 kändes väldigt bra. Nu är det ju Malmö i Allsvenskan på söndag. Det innebär ju att du är tillgänglig, och hur går tankarna först att möta Malmö borta? Det är såklart en väldigt tuff match, men också en av de roligaste matcherna i och med att det är så mycket folk och det är ett toppmöte och sådär. Så det kommer bli väldigt kul. Sen för egen del så får vi se om man spelar. Jag spelar 90 nu och man kan inte gå in och spela 90-90 hela tiden. Sen är det ju en konkurrenssituation också. Så vi får se hur Stare tänker. Om man tänker på dig, är du redo då? Ja, det är klart. Jag får se till att återhämta mig bra här både imorgon och sådär. Så det är jag redo. Inga problem. Ja, står med Jörn Alvbåge efter cupmatchen igår. Fortfarande lite häftig klamra kvar i ansiktet. Det ser också mycket trevligare ut nu. Ja, när det börjar läka. Det är bra att kroppen fungerar, att den läker. Nej, det är ju sen smällen mot Elfsborg där, så får jag ha kvar de här häftklämmarna till på måndag, tisdag eller någonting, hörde jag. Så det blir att se så här skräckenjagande ut på Malmö stadion också, eller Swedbank stadion. Ja, det är bra, du kan skrämma dem på söndag. Ny resa till Skåne på söndag, som sagt, Malmö, hur går tankarna där? Det blir naturligtvis en publikfest. Ja, de säger ju det. Det ska vara mycket biljetter redan sålda och det är ju jätteroligt. Hoppas många blåvita kan dyka upp där också. Det verkar ju som att, eller vad man läser och hänger med, så verkar det som att många änglar är på väg ner och det är riktigt kul. Vi behöver deras stöd, så de är mer än välkomna. Vad ser du just som deras styrkor i Malmö? Vad känner du att det är det viktigaste att ni måste få stopp på? Nej, men det är väl deras sätt att vara egentligen, energin som de spelar med, farten, tempo, tekniken, allt det där som är Malmö FF i dagsläget. De är ett lag som gillar att trilla boll, och kan vi ligga tätt på dem då liksom och stoppa deras frediga spel tidigt med och kanske brotta ner dem lite, eller vad man ska säga, som vi ändå vet, ett lite mer fysiskt lag än dem, tror jag. Och jag tror, kan vi sätta dit dem och göra dem lite gnälliga och kanske trycka in något mål från våra vassa forwards då, så får vi en matchbild som skulle passa oss väl, att de kanske måste gå framåt och öppna sig ytterligare, och då kanske vi kan få dit något mer. Men jag skulle annars tippa så här på förhand att det blir mycket Malmö som har boll, och vi får kanske försvara oss och vara fokuserade där och ställa om med kvalitet. Men jag vet inte, det kan se ut hur som helst. I och med att Allsvenskan är så pass jämn och rolig serie, så det kan egentligen sluta hur som helst. Det kan lika väl bli 0-0 som 5-4 liksom. Så vi får vänta och se liksom. På söndag kväll har vi nog ett svar. Spännande blir det. Tack Jan och lycka till. Tack själv.